Graf! Hej, Hanna Graf heter jag. Jag kan mötas av ganska mycket fördomar. Det är silikonpattar, bedagad nakenmodell och faller för fel killar. Lyxhustru som bara lever på sin mans pengar. Men det är faktiskt inte fördomar. Det stämmer helt till fullt och prickat. På Magdalena Graf. Så är det. Och som ni ser så är jag väldigt, väldigt gravid. Jag har inte kollat vilken sort det är där än, men jag hoppas att det är en människa och att det är jag som är mamman. Och Glenn Hussein, vilken ära att få stå på samma scen som Glenn Hussein. Bak i logen här så rök han tag i mig så här, när är det dags att föda då? Skojar med så här, men Glenn, det är ju bara gaser, jag ska inte föda barn. Tittar han, funderar en liten stund och så här, när är det dags att fisa då? Det är Glenn. Och Mårten, härliga Mårten. Jag såg en bild på honom i Hentextra för en vecka sedan i en rosa tight t-shirt och musklerna välde. Ja, det är lite sött det där egentligen. 42 år, hänger på Stureplan, dricker shots, dansar med armen i luften till vill du ligga med mig nu? Ja. Han är ju lite av en sån här nattvandrare. Helt ideellt, han får ingenting betalt. Följer med fulla 1600 flickor hem. Helt ideellt. Jag kan ju säga att jag har fått min beskärda del av dåliga förhållanden. Under min musikkarriär så dejtade jag Idol Andreas. Alltså inte Vice utan han med blåvita tänder i juryn. Han kunde vara rätt hård i sin kritik. När jag berättade att jag var gravid och ville behålla vårt barn så tittade han på mig bara så sa han, tyvärr, din resa slutar här. Så rev han bara guldbiljetten och kastade rakt i ansiktet på mig. Ja, jag har ju 3 barn med 3 olika män. Bara det är en bedrift. Jag har fått byta ut våran brevlåda mot en 20-fots container. Det förstår alla namnen måste vara med. Och när jag är ute och går med mina barn så tror många att jag är dagmamma. Jag menar, ingen av barnen är faktiskt vare sig lik mig eller varandra. Vi har en liten kort och brun och så har en lång och ljus och med blåvita tänder. Och snart har jag 4 barn. Det innebär 4 barnkalas om året. Och jag genuint hatar barnkalas. Alltså 20 sockerstinna 3-åringar. Det är ju fan värre än ett gäng pundare på avtänning. De bara väller runt och skitar ner och skriker. Jag vet inte. Så stod valet mellan barnkalas, min familj för ebola. Barnkalas, jag vet faktiskt inte. Ingen aning. Men något som också kan vara riktigt vidrigt. Det är andra föräldrar. Titta vad fin Karl. Visst är han duktig när han sitter och äter själv. Vänta nu, pratar du om det där dräggeltrollet med mat eller ansikte som har skiter ner sig, kan inte prata, sitter och kastar pipmuggen med flit i golvet. Va? Nej, han har ingen respekt för alls. Usch. Och det finns en anledning till att det undviker lekplatser. Mammor som pratar bebisspråk med sina barn. Vad är det med det? Och mammas lilla gullegubbidubbidubbidu. Så jag ville bara ta en sån stor däckung och bara dra i bakhuvudet på en sån mamma. Men gud, förlåt. Drog jag den där gungan jättehårt i ditt huvud. Det var inte meningen. Men jag måste ju presentera mig. Magdalena Graf förresten. Och varför pratar föräldrar om sig själv i tredje person? Varför gör man det? Och mamma vill att du kommer här och mamma är trött. Och mamma, nu vill mamma att du sitter ner. Jag menar, prova det på jobbet imorgon. Hanna går till kaffemaskinen nu. Hanna har möte. Det är fan som att jobba med Rain Man. Inte det? Det finns en bild som är känd på mig och min syster. Då står vi nakna, bröst mot bröst. Och jag tycker att det kan säga en hel del om könsrollen i samhället. Men jag kan ju faktiskt inte tänka mig att Bingo Rimér föreslår till Alexander och Gustav Skarsgård att fota sig som ollon mot ollon. Tror du det? Ja. Allvarligt talat, det var bara Bingo och ingen annan som tjänar pengar på de där bilderna. Och det kan man ju tycka är en riktig blåsning. Men karma is a bitch. Han har ju fått det värsta tänkbara straffet nu.
Katrin Zytomierska. Ibland så får jag frågor, ångrar ditt karriärsval? Och nej, jag kan inte säga att jag gråter mig själv till söms. För handen på hjärtat, killar. Och när jag var 20 år hade en kropp som Marcus Schenkenberg. Mima en halvtimme dagen och fick en månadslön. Samtidigt som tjejer kastade trosor på er. Skulle ni verkligen gråta till söms då? Så skulle det. Nej. Och jag driver en ganska stor blogg. Ibland så får jag riktigt sura mejl från folk som tycker att det minns ingen jobb att blogga. Och det kan jag känna, kan jag faktiskt bli väldigt ledsen ibland. Och ibland blir jag så fruktansvärt ledsen att jag kliver upp i sängen när jag kokar mig en kopp te när jag går och lägger mig igen. Mina hala sidenlakan. Men så är det också somliga människor som tar väldigt illa vid sig när de blir kallade för bimbos. Och det gör inte jag alls. Jag gillade filmen jättemycket. Sen var det ju väldigt sorgligt när Bimbos mamma blev skjuten av jägaren. Var inte det? Tack så mycket för mig. Tack för en härlig publik.